Tjena, tjenare! Jag har för ett tag sedan köpt jag två sådana här Toe of Satan. Det är, sägs vara världens starkaste klubba och den ligger på 9 miljoner Scoville. Och jag har längtat efter att göra den här utmaningen, så hade den turen att Marcus kom i helgen, så jag frågade honom efter mycket om man vill anta utmaningen. Så vi får se hur det går. Som sagt, jag gillar crazy saker, det är bara det att skitsamma. Jag tycker det här ska bli jätteintressant. Jag tycker det ska bli kul och se om jag klarar det. Vi får låna tummarna och se och lära det bästa då. Så att det går bra. Vi har lite bröd här. Det skulle hetta till och sen har vi lite vatten. Jag har lutat min telefon mot mitt glas och det. Och lite vatten och lite bröd och sen har vi klocka. 5 minuter. Så här står det på baksidan. 0 minuter, coward. 1 minut, wimp. 2 minuter, show off. 3 minuter, loss of feeling. 4, really. 5 minuter, this is 911. What is your emergency? Can you stub out the toe of Satan? Så challengen går alltså ut på att man ska ha den här klubban i munnen 5 minuter, man får inte spy. Hör du, man får inte spy tror jag. Och man får inte ta ut klubban, man måste ha den inne hela tiden. Så vi säger väl, låt bästa man vinna. Let's go. Ja, Marcus har öppnat sig in där. Vänta, jag ska flytta bak kameran lite grann. Fan, du är för lång Marcus. Sådär, så här ser den ut. Röd, helt och hållet, ganska så... Han luktar typ fireball. Vet du vad fireball är? Det luktar för fireball. Ja, det här sägs att vara världens starkaste jävla klubba då. Jag köpte ju en jävla stark sås förut. Akta så att du får klubban i käften nu direkt. Det är bit försiktigt så att du inte får någonting. Ja. Fan vilket förpackning. Jävla, det luktar fan fireball. One of the crazy things you have to do in your lifetime. Den är formad som en tå. Okej. Det här ska bli så kul. Jag ska bara få upp min här. Fryser du inte? Jaha, det är... Alltså den luktar fan fireball. Den är kanelshot. Fucken. Gullig liten blå. Alltså den luktar fan kanel. Sådär då. Okej. Nu gäller det. Okay. Vi har klocka här. Okej, ska vi skåla? 1, 2, 3. Oj, skarp. Han smakar kanel. Jag har gått en halv minut. Han är god. En minut. Hon vaknar kvar. Se.
spattered teardrops on my shirt. Vai o come, cara. Vai o come, cara. Turns into alcohol. No, I just wanna hold you. Now, now, give a little time to me. I'll burn this out. We'll play hide and seek. I turn this around. All I want is the taste that your lips allow. Oh, give me love, mama, mama. Oh, give me love, mama, mama. Ja, jag skrev ju inte. Jag skulle inte kunna skaka. En gång. Skrev ju inte. Skrev ju inte så. Jag är ung. Det är ont jag har sagt. Det var äckligt. Det är ont. Kom, skit! Det var äckligt. Det är äckligt. Elon. Värsta jag var med om. Sådär, ursäkta att ni fick vänta lite grann. Jag har så ont i munnen så det går inte att prata. Men det känns okej faktiskt. Alltså det var sjukast jag var med om. Det gör så ont i munnen. Alltså jag gör så jävla ont. Det är helt förstört, jag ser helt... Ja, jag kommer! Det här, man kan prata i 10 sekunder, sen kommer... Det är så, man kan prata, jag pratar fort nu. Man kan prata typ i 10 sekunder, så det är ont igen. Jag ska bara hämta papper. Åh, det gör så ont.
Sådär, nu är vi tillbaka igen. Alltså det är fruktansvärt. Det kommer tillbaka hela tiden så här. Du dricker lite vatten. Och sen kommer det tillbaka. Helt sjukt, helt sjukt. Marcus, vad tyckte du? Ja, det fungerar. Vad tyckte du om challenge? Var den bra eller var den dålig? Tror, är det någonting du skulle rekommendera för andra? Om ni verkligen vill ha en bra utmaning så är det här definitivt en bra challenge. Så, ja. Jag tycker att den var skitrolig, men är det värsta jag har smakat. Seriöst, det är det starkaste. Det är det starkaste jag någonsin smakat, jag lovar. Helt jävla sjukt, men jag tror inte att det ligger på 9 miljoner skovel. Psycho serumsåsen som jag köpte på 6,2 miljoner. Psycho serumsåsen som jag köpte för 2 miljoner. Den ligger på 6,2 miljoner tror jag. Det var så fan så mycket starkare än den här. I sig, i helhet. Fan vad kallt det är. Men den här är värst. Det är alltså det värsta jag har smakat. Alltså det går 10 sekunder typ. Så kommer det tillbaka en puls igen. Nu är det skitont, det bara bränner och bränner och bränner och bränner. Alltså det räcker att kyla ner med lite vatten. Sen så kommer det. 10-5, mellanskiftar mellan 5-10 sekunder. Det är skitont, eller hur? Nu är jag kanske lite klenare än vad du är. Men du står ju bara med värsta pokerfacet. Men jag kan inte hålla mig. Det gör så jävla ont. Så vill ni att jag ska testa och göra fler såna här videos så tryck på gilla och kommentera någonting som ni vill se. Jajamän. Ha det bra, hej.